Jag ska nu visa hur man kan kontrollera lösningen av en första grads ekvation med hjälp av TI30X-prov. Den ekvation vi ska lösa är den här. En lite svårare ekvation eftersom vi har nämnare och det finns ett minustecken här framför det andra bråket. De här ekvationerna löser man enklast genom att man multiplicerar allting med en gemensam nämnare. Som i det här fallet blir 12. 12 finns både i 6ans och 4ans tabell. Så då skriver jag här att jag multiplicerar allt med 12. Och här är utfört multiplikationen. Kom ihåg också att multiplicera högerled med 12. Sen kan jag dividera 12 med 6. Svaret blir 2. Jag kan dividera 12 med 4. Svaret blir 3. Och på höger sida har jag fortfarande 12x. Det här steget är jätteviktigt att skriva ut på grund av det här minustecknet som vi har med i räkningen. Så gör jag multiplikationen 2 gånger 5x är 10x. Minus 3 gånger x är minus 3x. Minus 3 gånger minus 9 är plus 27. Observera att det blir plus där. Sen kan jag flytta över 12x med hjälp av subtraktion så det blir minus 12x. Flyttar över plus 27 så det blir minus 27. Räknar ihop xen så det blir minus 5x. Och så får jag x ensam på vänster sida genom att dividera med minus 5. Och svaret blir plus 5,4. Och så vill jag kontrollera på räknaren att jag räknar rätt. Då ska jag använda det här numsolve. Så då trycker jag på second och sin-knappen. Då har jag kommit till den här ekvationseditorn. Så slår jag in ekvationen och det första ska jag slå in då 5x genom 6. När jag ska slå in ett bråk så trycker man på den här knappen. Och i täljaren ska jag ha 5x, så trycker jag på 5. Och x hittar jag här bredvid 4. Sen när jag ska gå till nämnaren så går jag med pil ner. Slår in en 6. Och sen ska jag bort från det här bråket så då går jag med pil fram. Och nu blinkar det här så nu kan jag gå vidare och slå in subtraktionen. Så ska jag ett nytt bråk. Så trycker jag igen på x. Minus 9. Så går jag ner till nämnaren. Trycker på 4. Går bort från bråket. Men nu måste jag ännu trycka en gång till höger för att jag ska helt över till höger sida lika med tecknet. Och så trycker jag igen på x. Och så kontrollerar jag att det här nu är detsamma som står där. Det ser okej ut. Då trycker jag på enter. Och nu vill den ha ett startvärde när den ska räkna ut den här lösa ekvationen. Och då är det naturligt att slå in det här som jag fick som svar på min ekvation. Alltså 5,4. Enter. Och så frågar den att det är med avseende på x den ska lösa ekvationen. Och vi har ju bara en variabel så det är med avseende på x. Det blir det för det mesta. Ifall jag här skulle slå in något annat än det här riktiga värdet så fungerar det också. Jag kan slå in 10 till exempel där. Det tar bara lite längre tid för den att lösa ekvationen. Men den hittar ändå alltid det rätta svaret. Så då trycker jag på enter och så står det här solution, svar, x är 5,4. Och då fick den samma svar som jag hade så tydligen löste jag den där ekvationen rätt. Så går jag till quit och enter och så var den klar.